Hej och varmt välkomna ska ni vara till Frihetsmorgon den 20 mars. Med mig idag att svara på lite frågor och nyheter kring det senaste nyhetsdygnets nyheter har jag Frihetsnytts chefredaktör, Viktor Eriksson. Och Vi ska bland annat prata om Ebba Busch känga till Jimmy Åkesson, om det vistelseförbud som regeringen infört sedan årsskiftet och vi ska prata om den här nya Hatbrottslagen som kommer antagligen att drabba komiker i Skottland. Men då börjar vi med inrikes och Ebba Buschs känga till Jimmie Åkesson. Och är det inte så att Jimmie Åkesson har en poäng med sitt uttalande? Alltså det som han gör i det här uttalandet är ju att han ja. kritiserar Alice Teodorescu för att hon sitter och slänger skit på Sverigedemokraterna och avfärdar dem och den politik de står för. Och jag tycker han har rätt i det han säger just att det är mycket av den politik som regeringen idag företräder, inte minst Kristdemokraterna. Det är ju sånt som Sverigedemokraterna har framfört under väldigt lång tid, blivit väldigt hårt ansatta för och fått utstå alla möjliga former av trakasserier och liknande. Så att han har verkligen rätt i det han skriver gentemot Teodorescu Måwe. Men jag tycker också att Jimmie Åkesson ska ta sig själv en funderare också. För att eh, han sparkar ju sa på samma gång gärna mot eh, andra röster som anses vara för extrema. Personer som i sin tur har drivit på den här frågan för att, eh, vad, vad gäller just invandring och eh, motstånd mot EU och sånt där. Det är ju andra som har kämpat och som han sen har varit med om att sparka och peka ut som extremister ur partiet. Jag ser väl så att Sverigedemokraterna har vikit ner sig i väldigt många viktiga frågor framförallt. De har ju själva gått från att kanske vara med den kritiska rösten till att bli som en mer vanlig borgerlig kritisk röst. Jo, ja. ja, men i högsta grad. Det tycker jag verkligen att eh, de har gjort. Men i, i det här fallet i alla fall så vill jag ge Jimmie Åkesson rätt eh, i det han säger. Jag tycker att han ska verkligen ta sig och fundera över vad det alltså vad, hur han själv har agerat i liknande frågor. Ja, exakt. Så, så man kan väl egentligen inte säga att du har inte så mycket av en överreaktion från Ebba Busch. Det var väl en naturligt ställd fråga. Alltså, jag tänker på vad heter en, att Jimmy Åkesson reagerade, det, det tycker jag var en ganska rimlig fråga. Ja. rimligt Men att Ebba Busch går då ut och börjar klaga på att det är passiv-aggressivt och allt sånt där. Det nej, jag, jag tycker det är, det är väl ganska orimligt att, att hon går ut och beter sig på det sättet. som liksom att hon skulle vara någon hönsmamma som ska hålla efter dem. Ja käbbel med andra ord. Men då går vi vidare till det här med att färre brottslingar utvisas, trots regeringens löften. Det här har ju varit så att säga en av partiernas stora hjärtefrågor, att kunna utvisa kriminella utlänningar. Men då kommer det, kommer det sig då att så få kriminella utlänningar faktiskt utvisas? För det var ju otroligt få, alltså det gick ju ner från ett redan väldigt lågt nummer under fjolåret 2020. Är det någonting som vi har märkt av väldigt mycket så är det ju att det är en stor skillnad på vad politikerna säger att de ska göra och på vad de faktiskt gör. Tidöregeringen bygger väldigt mycket på sin legitimitet av att de är den här lite mer tuffa rösten, de samarbetar med Sverigedemokraterna och de för en politik som ska ta röster och underlag, underlag från Sverigedemokraterna. Men eh, som vi ser, det har ju bara varit väldigt mycket snack, men väldigt lite verkstad. De pratar ju om att man ska verka för en högre återvandring, det har vi inte sett så mycket av. Man eh, har sagt att man vill minska massinvandringen. Den har inte minskat speciellt mycket, utan vi är fortfarande på över 100 000 personer om året. Så jag tror att mycket handlar om att det finns inte någon riktigt genuin vilja hos politikerna att göra det som man lovar att man ska göra, utan man skjuter det bara framför sig. Ja, så, saken är ju den att under borgerliga regeringar så har ju massinvandringen ökat ännu mer än vad den har under socialdemokratiska. Så det är lite som du säger, att man säger att man ska göra en sak men det blir som sagt, stanna kvar där. Det är mycket snack och, och liten verksam. Sen tycker jag det är ganska intressant också att det, man pratar om att det är ett hundratal personer som skulle vara aktuella för utvisning. Det borde vara betydligt mer med tanke på hur många ändå som befinner sig i landet illegalt. Hur många personer som begår brott utan att ha medborgarskap. Jag tycker det är en väldigt anmärkningsvärt låg siffra till att börja med bland de personer som skulle utvisas. Och tyder inte detta på ännu ett sånt här Tidö-fiasko, det vill säga man har utlovat en sak och sen blir det något helt annat än vad man har sagt från början? Det ser ut som att det verkligen kommer bli det. Det är fortfarande ungefär två år kvar på deras mandat, två och ett halvt år kvar på mandatperioden, så vi får se vad de kommer att åstadkomma. Men det känns ju inte så som att de har ansträngt sig så jättemycket för att det ska eh, verkställas i praktiken. Och finns det ju något som kan vända den här tråkiga utvecklingen? På, på så kort tid i alla fall. På det är att man fortsätter ja. att pressa de här politikerna så de fattar att de faktiskt har ögonen på sig och att de har löften och en politik som de verkligen måste leva upp till. Men då går vi vidare till en annan inrikesnyhet av lite mer positivare slaget som också är ett initiativ av regeringen. Och det är det här vistelseförbudet som har gett resultat i ökände förort. Och vad handlar det här vistelseförbudet om? Det handlar om att personer som har, ska vi säga, som är kopplade till gängkriminalitet, jag tror att det är personer som har blivit dömda till och med för grov brottslighet, att de ska inte ha tillåtelse att vistas i närheten av Rågsveds centrum i södra Stockholm. De ska inte heller kunna få vistas på vissa tunnelbanestationer och vissa andra, och i närheten av skolor. Och det har ju att göra väldigt mycket med att de säljer droger helt öppet, de begår brott och annan kriminalitet på öppna platser, de hotar och utsätter vanliga personer och näringsidkare. Så att det här, och det verkar som att det har gett resultat, det som att det nu verkar vara tryggare i Rågsved än vad det var tidigare. Och är det då bara i Rågsved, eller Drogsved som det kallas i folkmun också. Men är det andra förorter där det här har gett resultat också? Jag tror inte, vad jag vet så har man inte genomfört det här i så stor skala ännu. Utan jag tror att Rågsved verkar vara en en testplats där man testkör det här förbudet. Och det verkar som att det nu har gett resultat. Jag vet och undrar dock lite hur omfattande förbudet är. Om de, alltså om de har rätt att ta sig igenom alltså, området eller om de helt och hållet måste undvika det för att inte riskera fängelse på upp till ett år. Ja, där undrar jag också. Och man kan ju säga att det kanske ger effekt för, för vissa kriminella eller dömda. Men det jag har funderat och många, som många andra, <kör> säkert också har funderat på om det här förbudet skulle kunna komma att utökas till att omvandla till exempel personer som döms för HMF, får de inte röra sig i närheten av en riksdagen eller typ moskén på Södermalm eller liknande? Det är en tanke som har slagit mig också, och det här, och på, på så många, som så många andra saker så öppnar ju bekämpningen av brott också för allvarliga inskränkningar av fri och rättigheter. Det här kan ju vara något till exempel att de kan ju förbjuda gatukonstnären Dan Park till exempel från att vistas på olika områden på grund av hans återkommande brottslighet som han har blivit fängslad för. Så det här, risken finns ju absolut att det här är något som de kommer att använda för att eh, på olika sätt tysta ner vad kan jag säga, oppositionella röster. Exakt, och då återstår ju att se. Man får se på vad de gör och inte bara på vad de säger. Men då går vi vidare till eh, vdn som attackerar Greta Thunberg efter skrikaktion, det är ju Aktiespararnas VD Joasim Olsson som har gått till skarp, eller riktat skarp kritik mot henne och de här miljöaktivisterna. Vad är det de har gjort? Alltså, de tog sig in på den här ja. bolagsstämman för SAS och eh, satte igång med för att föra ett himla oväsen. Skrika, störa, skräna och en massa annat. Och eh, det här är ju en fråga man kan diskutera om, alltså att göra sin röst hörd. Men eh, vi har, vi har ju diskuterat det här när de satt och protesterade utanför riksdagen och blockerade ingångarna. Och det, det är ju en sak. Men att aktivt ta sig in på något annat ställe och störa, då känns det som att då har man gått över gränsen för vad som är anständigt. Plus också att det här beteendet med att man ska skrika, det handlar ju om att då vill man tysta någon annan. Och det här är ju en mentalitet som vi ser bland den här sortens personer. Det är samma personer som gärna står skriker och skränar när Sverigedemokraterna eller nationalister ska demonstrera i syfte att man ska överrösta dem. Så att jag anser att det där är ett väldigt omoget beteende som passar för barn som inte har kanske några argument att komma med. Och att de därför försöker istället att tysta andra från att komma med argumenten. Det där är ju kanske en ganska uppenbar och kanske lite dum fråga. Men varför attackerar man just SAS? För SAS är ju ett bolag i djup kris. Och samtidigt, de ska ju till exempel byta allians från eh, Star Alliance till Skyteam. Något som har fått skarp kritik av många av kunderna. Men eh, det är framförallt att SAS behövs för kommunikationerna i Sverige och Norden till många avlägsna platser. Men varför går man då på just SAS som är så pass viktigt ändå för Nordens överlevnad? Alltså, jag, jag, nu får du mm. lyssna ut, ursäkta att jag mig på det sättet. Men man ska nog inte förvänta sig allt för mycket logik i hur de här personerna tänker. Det jag tror däremot är ju att SAS är ju ett flygbolag. De hatar flygplan, när inte de, de själva ska flyga ner till World Economic Forums möten i Davos. Sen har SAS varit väldigt mycket i medieblickfånget så att då ser de det säkert som en möjlighet att nå ut med sina budskap på ett annat sätt. Och det här budskapet består ju av skrik och skrän och klimatet är hotat och jorden kommer gå under. Jag har ju ganska svårt att se att de här budskapen kommer att nå fram. Det antar jag väl att de flesta har. Antagligen, ja. Jag tror, jag tror inte det är så många, jag tror de flesta av dem har blivit, mer blivit irriterade av det. Men samtidigt, de har, ju no, de har uppnått någonting i det att folk pratar om det i alla fall och det har spridits information om det så, ja, det, det får väl de själva bedöma om de tyckte det var lyckat. Ja, det, det återstår ju att se, det är ju svettigt att eh, sitta i styrelsen för SAS nu när de genomgår företagsrekonstruktion och allt annat. Så det återstår ju att se hur, om de kommer att överleva i framtiden. Men då återgår vi till en betydligt trevligare nyhet och det är att Sverige är i ledning när det gäller patentansökningar. Och det är väl väldigt glädjande med tanke på hur det ser ut i Sverige idag, att vi ändå lyckas komma nästan i topp. På ja, så vi, vi visar klart till tydligt att vi fortfarande kan skapa mycket innovationer. Vi är ett driftigt folk, vi åstadkommer väldigt mycket, så det är ju definitivt någonting som är väldigt glädjande, att skapa glädjen och den kreativa andan fortfarande finns kvar här i Sverige. Och det är väl telekombolaget Ericsson som lämnat in en Tredjedel eller 40 av alla ansökningar om ja. Läste det. Ja det stämmer att det är de som har, som har stått för en stor del av det här i alla fall. Och Sverige är ju känt för att vara en nation av stora uppfinnare och många kända uppfinningar världen över. Jo, då vi har ju Alfred mm. Nobel och så har vi ju han Eriksson som tog fram väldigt avgörande uppfinningar för alltså, båttekniken och transporten till havs. Ja, båtpropellen bland annat. Precis. Så har vi ju bilbältet, kullagret, blixtlåset, skiftnyckeln. Det finns väldigt mycket att räkna upp här. Vi skulle kunna ha ett helt program om det här. Men... Precis. Och det säger väl en del om svenskarnas potential. Att trots det svåra läget som Sverige befinner sig i på många plan, så kan ändå komma högt upp på en sån här ärorik Jo, men absolut. Det, visar ju bara... alltså, det talar ju för att när man väl får fason på politiken och på samhället, så har vi ju en skaparanda som vi verkligen kan få användning för som kan vara väldigt användbar för att bygga upp samhället på nytt. Och, och givetvis är det ju Schweiz som toppar eller breddar Sverige på den här listan. Men det är, inte, det är föga förvånande. Det är ett land där allt, nästan allt fungerar väldigt väl. Mm. Och eh, också en lång tradition av uppfinningar som eh, säljs över hela världen och fortfarande gör. Det är inte bara gök, ur och ost. Liksom. Mm. Ja, men precis. <laughs> Men bra, då går vi vidare till banken som går i bräschen för räntesänkningar. Och det är väl statliga SBAB som har gått ut först och sen sänkt på två av sina bindningstider Ja, men det stämmer och det, det, det är väldigt positivt och också även det här att höra att det, det nu börjar ske saker på ränteområdet också. Som inte handlar om att de bara stiger och stiger utan att de åtminstone kommer att åtminstone kommer att öka och att man till och med kan förvänta sig en viss sänkning också den kommande tiden. Ja, som jag ser det så kanske det är, de går i bräschen lite för det här och kanske följer storbanken efter. Det kom, alltså det kommer de absolut ja. att göra och det, det är ju i regel så det, det funkar, att det är en stor statlig aktör. I vanliga fall brukar det vara Riksbanken som sätter, sätter agendan. Men jag kan tänka mig också att de här stora statligt ägda företagen att om de väljer, väljer att göra på ett visst sätt så kommer också de här mindre bankerna, alltså privatägda, att göra likadant också. Ja, det, det får vi hoppas i alla fall. Och sen säger vissa att man inte ska lita allt för mycket på vår statliga aktörer, för de gör bara vad staten vill. Men det återstår ju att se eh, mm. vad som kommer ske på det här området. Men eh, då går vi vidare till eh, utlandet och eh, Schweiz faktiskt. Ja, eller han är ju österrikare, men han blev gripen i Schweiz. Det handlar om Martin Sellner. vad är det han har råkat ut? Precis, eh, han skulle hålla ett föredrag eh i Schweiz eh, på temat återvandring. Men mitt under så bryts strömmen helt plötsligt och eh, polisen stormar in och eh, för ut honom. Och nu har han blivit belagd med eh, inreseförbud till Schweiz under en viss tid. Jag, jag kommer inte ihåg exakt eh, hur lång tid det var men det är i alla fall väldigt, alltså väldigt anmärkningsvärt att Schweiz som ändå på något sätt representerar den yttersta demokratin och yttrandefrihet, att de gör på det här sättet och tystar en person som värnar Europa och de europeiska folken. Ja, det var det som slog mig också, att det skedde just där. Schweiz har ju så att säga en historia av lokala och nationella folkomröstningar som återkommer ständigt. Mm. Eh, om man jämför med Sverige i alla fall, som inte haft någon på, på över 20 år. Men det tyder väl på att det är ganska så starka krafter som måste ligga bakom det här gripandet. Det är det definitivt definitivt. Alltså Schweiz är ju inte förskonat heller från de här globalistiska krafterna. Och Man ska inte glömma bort heller att det är där också som Davos, The World Economic Forum håller till, ligger. Så att det finns så definitivt krafter som sitter och drar i bakgrunden och kräver att myndigheterna agerar på det ena och andra sättet. Och just Seller har ju varit en av de mest drivande i den så kallade identitära rörelsen som är väldigt stor i bland Frankrike Österrike och i vissa andra länder, kanske inte så stor i Sverige, men i stor del av södra och centrala Europa. Ja, och så har du ju många schweiziska storbanker som har sina huvudkontor där också, så att då, de har kanske ett finger med i spelet också. Antagligen. Ja, vad tror ni? Vad tror ni lyssnar om det här? Vilka krafter är det som har, kanske har medverkat till Martin Sellers gripande i just eh, Schweiz? Skriv gärna i kommentarsfältet vad ni tror om det här, vad det är som ligger bakom och eh, varför. Men då går vi ju vidare till de här läckta dokumenten. Det handlar ju då om Skottland där komiker kan drabbas av en ny hatbrottslag. Och vad handlar den här hatbrottslagen om? Ja, det är ju framförallt riktat till personer som har annorlunda könsidentiteter. Och då, då, den här nya hatbrottslagen innebär att man inte får diskriminera folk på, baserat på ålder, kön, sexuell läggning, religion eller handikapp. Och det här är en lag som kommer att börja gälla den första april. Jag vet inte om det är medvetet eller omedvetet att det är just det datumet. Men nu har det ju kommit fram att eh, inte ens komiker eller de som eh, håller på med satir och komedi, att de, de kommer gå fria från att eh, kritisera och attackera det här. Utan råkar de felköna en person till exempel, eller driva på ett sätt som kan kränka någon överkänslig persons känslor, då kan man riskera ganska hårda repressalier från myndigheterna. Ja, det, det här låter ju väldigt tunnligt. Alltså just Skottland, alltså hela Storbritannien är så att säga, vad ska man säga humorns mecka på många sätt. Man har drivit med allt och alla i väldigt många år. Eh, hur ska det här kunna genomföras i praktiken? Det, det blir ju ganska svårt. Jag har svårt att <laughs> tro att det kommer att kunna genomföras verkligen. För att det, det är ofta så att när man ger sig på humor på det här sättet, då har man slagit in den sista spiken för sin trovärdighet och för sin legitimitet. Att om man inte ens kan skämta om saker och ting, då visar det bara att man är en torrboll. Man, tror, man har så lågt självförtroende för det man står för. Att man inte ens kan tolerera att personer har, alltså ens driver med uppenbara felaktigheter. Och vi ser ju här i Storbritannien så har vi ju några av de främ, världens främsta komiker som Ricky Gervais, Rowan Atkinson, John Cleese med flera. Och jag vet ju att Rowan Atkinson, enda gångerna som han har engagerat sig politiskt, det har ju varit när det rör sig om yttrandefrihet och hot mot den. Annars har jag aldrig hört att han har uttalat sig politiskt eller tagit ställning för det ena eller andra partiet eller politiken. Men när yttrandefriheten hotas, vilket det gör i det här fallet, då har han reagerat och jag tror att det är många komiker som kommer att gå stenhårt mot det här. Ja, och där planeras det att bara införa sig i Skottland och inte England och Wales än, vad man vet i alla fall. Nej, precis. Men fortfarande då så är just Skottland en del av Storbritannien, det kommer ju att få hård kritik för att den brittiska regeringen i såna fall tillåter det här. Ja, vi, vi får se hur det går helt enkelt. Men jag har också svårt att se att det ska kunna upprätthållas. Just för att, som du säger, man har en lång historia av hum humor och satir, och man har väldigt många stora namn som ställer sig emot lagar av det här slaget. Men då går vi ju vidare till eh, Brasilien och eh, president Bolsonaro, eller ja, före detta president, president. skulle man kunna kalla honom. Han åtalas ju för det här, se eh, som vi ser, OVID-brott. Ja. ja. Och eh, ja, det handlar väl om att han har fått en av de här så kallade eh, bevisen förfalskade. Vi ska inte gå in närmre på det, utan Nej, vi... vi ska ju hellre prata om det här andra sakerna han var åtalad för. Vad var det för något? Han står ju anklagad bland annat också för att ha försökt förbereda en militärkupp och andra saker som ska för att störta kan säga, demokratin eller för att motverka regeringen som han anklagar för att ha vunnit med hjälp av valfusk. Han ska ju ha mottagit smycken från Saudiarabien. Rör det är som om någon muta då någon ja, Det är det han anklagas för. Jag vet inte exakt omständigheterna kring det. Men han verkar vara väldigt lugn inför alla anklagelser och känner ingen större oro för att han kommer bli fälld. Eller för att det kommer komma fram några oegentligheter. Jag är inte så insatt i just det här fallet, men är det här, finns det någon grund för de här anklagelserna? Eller är de lite så här ja, falska anklagelser man viftar med för att kunna förhindra att han återinstallerats som president. Det är svårt. Alltså innan en dom har fallit så är det svårt att säga vad det finns grund för och vad det inte finns grund för. Men det man kan konstatera är ju att precis som Donald Trump i USA så är ju Bolsonaro en horn i sidan till makten och till etablissemanget. Så att de är ju desperata efter att försöka knäcka honom på vad sätt man kan. Ja, och då går vi vidare till andra sidan Atlanten, eller ja, Medelhavet ska säga, och Gaza. Det är väl den här FN-rapporten som säger att 13 000 barn, minst, har dött i Gaza. Är det här liksom bara de officiella siffrorna man har, eller finns det ett stort mörkertal? Det är en, alltså det är, I och med att striderna fortfarande pågår, mm. det är en humanitär kris ja. som äger rum på Gaza, hela Gazaremsan är under blockad. Så det är svårt att säga alltså, vilka siffror som stämmer, vad de bygger det på och så vidare. Ofta så har man ju byggt mycket, alltså, många rapporter på vad som kommer från myndigheter som har kopplingar till Hamas, påstår. Och det är en stridande part i konflikten, så att det kan ju vara kanske lägre, men jag tror nog sannolikt att det är betydligt högre än vad det faktiskt kommer fram. På grund av att man har inte full koll på vad som sker i alla de här stridszonerna. Och det känns som att infrastrukturen och myndighetskontrollen har mer eller mindre kollapsat där. Ja, och så har det ju försvunnit många barn, finns det ju rapporter om också, bland annat. Och den här siffran, som vi har då fått, 13 000. Det är alltså sedan den 8 oktober när den israeliska offensiven inledde. Jag ville bara tydliggöra detta. Men då går vi vidare till Mellanöstern, eller ja, en före detta irakisk minister som har blivit gripen för bidragsbrott i, i Sverige. Ja, det, det här är ju en av de väldigt, väldigt, mest bizarra historier vi har stött på här. Och det är ju väldigt gott sällskap från många andra liknande berättelser här i Sverige. Det är ju Iraks före detta försvarsminister som har haft medborgarskap i Sverige sedan 2015. Och när det kommer misstankar om att han ska ha begått bidragsbrott, alltså tagit, försett sig av svenska skattepengar på falska grunder, då väljer han att fly landet, eller försöka fly landet i alla fall. Så, att han, så han har ju varit en tid här i, i Irak, där han har varit försvarsminister. Och sen har han kommit tillbaka till Sverige och nu, har, och nu har han alltså gripits på Arlanda för de här brotten. Det, och det, alltså, det, det värsta är ju inte, kan man säga, just hans roll eller hans position som minister, utan det är det faktum att man kan få sådana här enorma bidrag med så liten insyn. Man har verkligen ingen kontroll på vilka vi tar in, vilka man betalar ut medel till. Det här är ju någonting som regeringen borde sätta större resurser på än vad man faktiskt har gjort. Ja, och han är ju så att säga ett av de här väldigt få uppmärksammade fallen. Där får man ju tänka att det här är säkert toppen av ett isberg. Hur många andra länder före detta ministrar huserar i Sverige och inkasserar bidrag av olika slag? Får det mig att undra i alla fall. Jag tror nog att det är nog ganska många faktiskt. Kanske inte högt uppsatta toppolitiker, mm. men åtminstone lokalpolitiker eller personer som har varit polisengagerade på olika sätt i hemlandet. Ja. Och med de kommentarerna får jag tacka dig, Viktor, för din medverkan här idag. Och ett stort tack till alla ni som har tittat och följt oss ända till slutet. Ni kan följa oss på frihetsnytt.se, för här på Youtube vet vi inte hur länge till vi kommer få vara kvar. Vi räknar åtminstone inte med det. Så ett stort tack ska ni ha!